God morgon, god morgon. Klockan är 9:09 och det är lördag. Och idag ska vi iväg på en fotoflykt. Jag, min farfar och hans serbo. Oj, vad jag skakar. Ska vi se. Den är lite tung, kameran. Ja, vi ska åka till Västergötland, det är det enda jag vet. Jag vet i alla fall att vi ska till Falköping. Vi ska åka in där. Det är kul att upptäcka nya städer. Och så ska vi åka till något annat också. Någonting på Å. Och jag kan inte riktigt komma på vad det heter. För jag har hört talas om det. Så det återstår att se. Men det kommer man ju se och höra sen vart vi är. Så det ska bli jättekul.